Välkommen till ett nytt online-avsnitt här på Tadda här. Sen senaste gången vi spelade in har jag och Felix hittat hästar. Och det här är min häst. Bert Karlsson. Charlie heter den. Och det här är... Hästen heter namn, precis. Det här är vårt fina stall också. Lite sött, är det? Jag sa att jag skulle bygga en farm. Jag fick göra lite provisorisk... Provisoriskt, det låter jättekonstigt. Provisoriskt. Jag vet inte. Ja, en farm i alla fall. En liten pittafarm. Så länge, för jag behövde wheat. För jag och Felix ska bygga på vårt tak här. Hö. Höklumpar. Det kommer nog se awesome ut. Ja. Så vi kommer väl bygga farmen idag. Jag måste bygga mitt hus lite grann bara. Ja, bara taket. Okej, på det. Alltså vi kan ju göra så här att det här området just kan vara bara vårat. Kanske inte. Och jag har också enchantat. Alltså det är mycket vi gör när vi inte spelar in. Vi borde spela in mer. Här är Felix hus faktiskt. Han har byggt nästan klart det. Ser väldigt fint ut här. Och så har han våningen nu också. Och på ena våningen har vi en enchanting table. Så vi tillsammans har hjälpt åt att åstadkomma. Mm. Det är ganska sött faktiskt. Ja, det är så sött alltså. Det är så sött som socker. Så är det. Vad har hänt mer? Inte ett skit. Hästarna var ju riktigt nice ändå. Hundarna är kvar här. Den blåa har bytt till grön nu eftersom den heter ju Du. Du, nej. Maten Du. Du. Så det blir nice. Vi borde. Jag har massa av ett paper kvar. Så jag måste hitta. Jag tar min häst och åker iväg och ska göra lite kor. Jag känner att vi behöver fixa en sån. Jag har 35 läder. Kom igen. Tar du 35 läder? Kan du titta i min kista för det där papper? Så kan du göra, vad heter det? Eller jag tror, det räcker inte. Jag har ju en massa böcker, jag har 45 böcker. Men herregud. Skoj. Det som är bra med hästarna är att de är epic parkour hästar. De bara... 360. Oj. Det skadade alls. Okej, nu ska jag fixa så jag har crafting table på så på den här morgonen också. Boom. Jag ska ha lite material för att bygga den här underbart fina, lyxiga farmen. The new episode of farmen, ja. Ja. Jag bygger mycket trä, känner jag. Vi kanske borde bygga här i sten. Du har mycket sten över. Och nu tror jag vi kan köta i level 30. Nej, 28. Men snart. Så close. Så close. Snart. Vänta, jag ska bara... Boom. Jag vet hur vi kan få det. Vi ska göra en XP-farm. Vi ska göra en Iron Golem-farm. Så, jag är level 30. Yay! Nice. Det är ju det högsta som vi behöver inte ha med. Vad bra. Let it go. Nu blir copyright här, vet du. Copyright. Copyright, vet du. Ända lite copyright. Det är inte bra. Copyright strike. Det är inte bra alls. Get striped. Jag tror jag kommer börja lägga upp 2 videos i veckan. Okay. För att jag har så mycket videoklipp så de här videoklippen blir liksom gamla när de egentligen ska komma upp. Det är typ en månad gammal bara. Och folk bara, åh vad gammalt är det? Och man bara, Okej,
Jag älskar sommaren, så den bara brö, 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 brö. Det är jättehärt. Jag gör farmen här. Ska vi göra en farm med våningar? En stor ganska farm. Det ska vi göra. Så. Jag tog ont i halsen, jag vet inte varför. Hoppas jag blir sjuk nu. Denna veckan jag bara yes! Ännu mer sportlov. För ni som inte vet så har vi haft sportlov vecka 7. Alla har faktiskt inte det, många har faktiskt inte det. Va? Bohuslän, mina gamla lärare. Min gamla lärare sa att Bohuslän, de får välja, vad heter det, vecka 7, 9, 10. Jag vet inte om det stämmer, men om ni bor i Bohuslän, Bohuslän, är det så de pratar i Bohuslän, jag vet inte. Så är det så, eller välja. Så är det så. Och så får vi vara Iron Golem som, vi får göra till murar här. Och så får vi Iron Golem som går runt och bara brå, brå. Går ut och bär alla bröst. Jag måste enchanta mina andra grejer mer, för jag måste ha lite levla. Jag är i samma level som när vi började spela idag. Bro. Jag är level 13. Bro. Jag är level 25. Bro. Det här blir nog bra. Eller? Kan jag inte dodge dem? Jag vet inte, man kunde röra. Aha, okej. Okay. You wanna fight, bro? YouTube wanna... Bro, bro, bro. Nej, jag kan inte komma upp härifrån! Ah! Stop hating! Vad skit. Jag springer iväg, han bara... Det här kan inte komma upp. Han bara, asch, underbar. Ska vi gå och lägga oss nu? Jag tror jag kan nå min säng härifrån. Bro. Ser du vad jag är? Kolla mitt hus. Ser du? Ja. Jag tror jag kan nå min säng härifrån. Okej, okay, jag ser. Nej, det tror jag. Nej. Jag tror inte jag kan. Det gick inte. Jag kan nå min kvarten till. It didn't even work. Klockan är 5 nu. Jag måste börja med läxorna snart, känner jag, för att jag behöver göra det. Jag behöver med trä. Horse. Och have a job. Horse stone. We have a problem. Horse stone. We have a problem. We have a problem. Stay pretty creamy skin. Din häst försökte smita när vi öppnade den. Han vill inte vara där. Nej, han vill hellre vara med mig. Eller hon faktiskt. Mm. För vi stämde ju att det är några killar han också. Ja. Just det, de ska ju föda barn också. Ja, ja. Eller göra barn först, det är viktigt. Innan de själva föder det. Eller hur? Att de föder är samma barn som de gör samma dag. Men jag inte för samma barn. Ja, så kan det vara. Hoppas det blir bra hästar. Mm. Vi har barn så säljer vi dem. Eller så säljer vi bara originala. Nej, det vill vi inte. Nej, det är hemskt. Det är hemskt. Men barnen kanske är bättre. Ja, men det får vi se. Barnen är bättre. Får vi ta dem. Får
Och vi har dalhäst, eller terrahästink. Monsters Inc. Tycker jag. Ja, Monsters Inc. Vilket bra namn. Hur kom du på det här namnet då? Jag vet inte. Jag tror jag kom på det helt själv. Ja, det gjorde du säkert. Ja, det är helt säkert. Du har använt all sten. Sorry? Du har använt all sten. Nej. Hur mycket sten har du? Va? Jag tror jag har i underhuset kistan. Jag ska gå och titta på det då. Som inte ett unghus längre. Allt känns så skönt att ha en häst och vi har bra hästar. Alltså vi har det bästa. Vi ska skaffa de bästa. En, vad heter den nu igen? Häst. Nej, trav slash häst slayer och sådär. Som är så asbra. Nej men Dallas Inka så har gjort sådana grejer. Han kallar här din häst där bara, åh, bro. Oj, jag glömde att vi är här borta. Ja. Ja. Ja! Okej, här har du bra mycket sten. Bra mycket sten, alltså. Jag tror vi gör det i... Vi gör det i den stenen du har ditt hus. Sorry. Den stenen du har ditt hus i, den stenen tror jag vi gör det. Så här är min armor. Jag hittade den först faktiskt. Och sen kommer Felix att hitta sin jävla armor. Diamond, så dålig är den. Vad är det sämsta? Iron tror jag. Jag tror det blir bättre faktiskt. Ja. Men skadas inte, det är skönt. I don't fuck with you. ska vi... Mitt tak ser ut som svart, men det är okej. Okay. Hur gör man sån sten som du har? Ja, är det med klister? Vad är det? Kriper eller tos? Nej, det är så här. Ja, så var det. Stonebricks. Kreps. Kreps i gott. Det är krep. Kreps. Vad fyller vi gärna ordet? Vi har fixat så att mobbgriffing är på av nu, så det är skönt. Att det kreper så ändrar med han ska ta vår grejer. Men ändrar man så att han kan ta grejer. Borde inte vara så. Det är lite lilla hus här. Men det ser nice ut. Det ser ut som en liten svamp. Ja. Annars får jag damp. Hej! I en svamp. Annars får jag damp. Jag här gissar på det. Var jag? Där var det. Jag var bra. Sex, sju, åtta, nio, tio. Kolla så här högt kommer det vara. 10 blocks högt. Oj. Eller, det blir 11 egentligen. Oj, oj, oj. 5, 6, 7, 8, 9. Så är det här, ja, precis. Wow, puff. Nu tänker jag sticka och hämta och typ leta efter hundar. Det borde du göra rätt i. Det borde jag göra rätt i, ja. Det borde jag ha ett i. Där då. Kom du där, hoppa nu. Okej, lugnt. Alltså, det var varvigt. Wow! Cause I'm free. Free fallen. Ja, skickar jag ut. Så, Simon, kolla här ute vid mitt hus. Kolla här ute vid mitt hus, Simon. Titta. Halleluja! Är du har trapped eller hur? Ja. Fan,
Vänta, är det? Nej, jag måste, jag vill bara checka. Nej, vad gör du? Oj, vad? Sätt tillbaka dem. Det är typ samma. Okej, okay, här, här. Jag sa det. Så de sitter tillbaka. Så här kommer vårat farmhus. Nej, men sitt tillbaka där. Jag skojar bara med dig. Så rolig humor då, så det är intressant. Det kanske är så att episod 1 och 2 kommer komma upp. Ettan måndag och tvåan onsdag kanske. Eller ettan nu på onsdag. Ettan nu på onsdag. Och sen på måndag. Det verkar bra. Det verkar faktiskt väldigt bra. En, två, tre, fyra.